Hej och välkomna till Inet. Det är jag som är Johan och ni kollar just nu på det fjärde avsnittet av vår sommarstugeserie, om man nu får kalla det så. I de tidigare avsnitten så har vi dels installerat Philips Hue i hela hemmet. Vi har satt på kameraövervakning med Arlo i hela hemmet. Och sedan har vi installerat en himla massa Z-Wave-produkter och börjat styra dem med Homey. Men i det här avsnittet så vill vi koppla samman alltihopa och testa om det verkligen är smart hem. Och till vår hjälp för att knyta ihop allt detta så använder vi den smarta röstassistenten Amazon Alexa. Vi kommer ha både en Echo Show här nere på nedervåningen, en Echo Dot uppe i sovrummet och sedan så kommer vi även ha en Echo Show på kontoret. Så tanken är nu att Alexa här ska styra alla de här tre enheterna. Hon har nämligen stöd för alla de här enheterna. Så hon kan styra all Z-Wave som finns i Homey. Hon kan styra all belysning som finns i Hue och all bevakning som finns i Arlo. Och detta vill vi då testa att göra helt med röststyrning. Och kolla hur mycket av våra automatiserade grejer som faktiskt funkar från distans också. Och från distans så blir det ju det ultimata elddopet och se hur det faktiskt funkar alltihop när vi inte är där och kan rätta till eller trycka på några knappar själva utan helt förlita oss på de här protokollen. Och nu kommer jag stänga av hennes mikrofon för jag kommer säga hennes namn flera gånger. Henne. Hon pratar som att det är en person. Så kan vi bara lite snabbt gå igenom vad Alexa är för någonting. Det här är alltså Amazons röststyrningsassistent. Det är en molnbaserad tjänst, alltså hela det smarta i den här enheten finns egentligen i molnet. Så den här enheten är egentligen en skärm, en uppkoppling till internet och en högtalare, mikrofon. Och det man använder Alexa till är att styra framförallt smarta grejer. Det finns väldigt, väldigt bra stöd till Amazon Alexa redan nu, däribland dessa då. Så det du kan göra det är att i princip bara säga till henne att ja, Alexa, sätt på ljuset i köket, fast på engelska då, för att det finns inte svenska än. Men det går också att göra lite mer avancerade rutiner. Till exempel om man säger att man ska gå och lägga sig, så kanske alla dörrar låser sig, alla fönster blir släckta och rörelsedetektorerna går igång. Och på det sättet då så vill vi testa hur det funkar från distans. Och så vill jag även testa på hur det är att övervaka sommarstugan när man inte är på plats. För det är framförallt därför vi gör detta. Se hur trygg man kan vara när man inte är på plats med de här grejerna på plats istället. Så nu lämnar vi de här så ses vi hemma i Göteborg. Och förhoppningsvis så blir det en video av detta också. Så nu är vi hemma igen och det är dags för eldprovet. Vi ska se om vi kan kika vad som händer ute i sommarstugan med hjälp av Alexa Show här. Så om vi bara tar och sätter på hennes mikrofon och ser om vi kan se någonting. Alexa, show indoors. Okej. Okay. Waiting for Netgear. Och där kom den. Så här har vi alltså sommarstugan live. Och jag tycker i alla fall det är galet coolt om jag ska vara ärlig. Att kunna se någonting som är långt, långt borta. Det är alltså några mil bort uppkopplat på 4G med trådlösa kameror. Och vi kan få det genom röststyrning, få upp bilden hur vi vill. Ja, fan, måste jag ju köpa det här. Men vi har ju fler saker än Arlo kopplade till Alexa. Vi har ju även Hue och Homey. Vi börjar med Hue, ska vi se om vi kan styra våra lampor med hjälp av röststyrning över nätet också. Vi har satt upp en rutin som ska sätta igång alla lamporna. Ska vi se om ni kan se det. Det är ju dagsljus där ute, så det kommer vara lite svårt. Jag får nästan peka, tror jag. Alexa? Turn on downstairs. Okay. Om vi testar att ändra färg. Alexa, turn downstairs red. Okay. Så nu skickar hon signaler ut till sommarstugan. Som hon ser till alla lampor då på nedervåningen blir röda, vilket de är allihop nu. Ja, det syntes kanske lite dåligt, men jag kan intyga att det faktiskt funkar. Jag står inte och ljuger för er. Men förhoppningsvis såg ni det själva, så ni slipper misstro mig. Alexa har som sagt stöd för Homey också. Vi kommer inte prata så mycket om exakt hur man gör. För det man gör är att man skapar ett flöde i Homey som sedan Alexa kan ha ett kommando på. Men Alexa har också en liknande funktion själv. Framförallt för dig som till exempel kör Hue och Arlo men inte Z-Wave. Och det är i princip samma grej som med Homey att man skapar en rutin. Så om det här händer eller om det här sägs så kommer de här sakerna hända. Men även utan rutiner så går det att göra enkla avläsningar med Z-Wave. Till exempel kan man fråga Alexa vad temperaturen är på en specifik termostat. Alexa, what is the temperature on the room thermostat?
The room thermostat temperature is 18.96 degrees. Ja, det är nog ganska kallt här ute just nu alltså. Det kan vi ju ändra på med termostaten i Homey. Alexa, set the temperature on the radiator to 22. Radiator is set to 22. Sådär ja. Något svårare än så, ändra temperaturen på en sommarstuga några mil bort. Bra. Och det är med såna här enkla medel då du kan skapa otroligt mycket mervärde med den här produkten, för den har ju stöd för det mesta. Och i och med att den har stöd för Homey så har den stöd för väldigt mycket genom Homey också. Men den har ju även egna rutiner. Vi använder själva de här rutinerna för att styra vår Hue, så jag tänkte visa lite snabbt hur det funkar. I appen så går du in till settings här nere i högra hörnet, trycker upp vad som heter rutiner här uppe i vänstra. Här inne på rutiner så har vi gjort två stycken. De här två som heter downstairs tänder alla lampor i nedervåningen på sommarstugan. Medan turn off downstairs då gör det motsatta. Men om vi vill skapa en ny trycker vi bara på plusset här. Och här är ungefär samma slags procedur som är med en Z-Wave. Så om det här händer så ska Alexa göra något. Vi kan välja att trigga den här rutinen med hjälp av vår röst eller enligt ett schema. Till exempel om du vill ha en rutin för när du vaknar upp så kan vissa saker alltid hända samma tid på dygnet varje dag. Och här så kan vi välja ifall vi vill att det ska vara enligt röst eller enligt schema. Och nu varenda veckodag 17.42 så vill... Oj. Så varje veckodag 17.42 så kan jag säga åt henne att hon ska göra något specifikt. Till exempel väcka mig med någon musik. Eller så kan jag gå ner och säga åt henne att en viss lampa ska gå igång. Till exempel om jag har en sänglampa som lyser mig rakt i ansiktet så man vaknar lite behagligare. Så kan jag gå och göra det. Så har vi det här till exempel Master Bedroom Spot. Den är rakt i ansiktet på mig. Så den vill jag ska gå till 50% ljusstyrka. Så nu har jag skapat den här nu då. Så kommer 17.42 varenda veckodag. Kommer den lampan lysa mig rakt i ansiktet. På det här sättet kan du jobba på olika sätt. Men du kanske inte vill gå och lägga dig enligt rutin. Och då kan du välja att aktivera det här med röst istället. Så då kan du skapa en rutin för att säga godnatt då till Alexa. Så kan vi välja då till exempel good night. Spara den. Så när jag säger good night, då vill jag till exempel då att hela downstairs-gruppen, och det är alltså alla lampor då nere, ska stängas av, så står det här turn off downstairs. Så när jag går och lägger mig och säger goodnight till Alexa så stängs alla lamporna av samtidigt. Och det går att lägga till flera saker då på samma, så att goodnight kan till exempel innebära att vi ska låsa dörren, vi ska sänka eller höja temperaturen med termostaten, sätta på musik, stänga av musik etc. etc. Och på det här sättet kan vi alltså jobba på att förenkla vardagen eller bara vara lite lat och god och snabba på vissa processer. Och just den här smidigheten är skälet till varför vi har valt Alexa för vår smarta hem. Den har stöd för i princip allt som man kan röststyra. Till exempel Spotify, YouTube och så vidare. Vi har ju lyxat till lite här med en show. Framförallt för att kunna visa er att det går att röststyra och se samtidigt. Den har ju en touchskärm. Men det går även att göra precis samma grejer egentligen med röststyrningen och rutiner på samma sätt med en vanlig enkel Echo Dot. En Echo Dot är alltså en sån här och den satte vi upp i sovrummet i sommarstugan. Och Alexa är uppkopplad och du kopplar henne till ett visst konto. Så de här två kan vi ha precis till samma konto så vi kan sprida ut Alexa och täcka hela hemmet. Så vart man än är har man samma rutiner och samma förutsättningar för att kunna styra hemmet med rösten. Men framförallt så kan de då styra våra smarta hemgrejer, vilket vi tycker är en väldigt, väldigt rolig grej. Men nu så vill jag egentligen bara tacka för alla som har kikat på vår sommarstugevideo. Hoppas ni fått upp ögonen lite för smarta hem. Vi vet att vi inte har gjort allt som går att göra. Men vi har i alla fall skrapat på ytan tillräckligt, hoppas vi, så att ni själva blir sugna på att leka med det här. För det finns så otroligt mycket roligt man kan göra med ett smart hem. Och sen kan man ju röststyra alltihop också. Och självklart finns ju de här produkterna i vårt sortiment. Så ni är mycket välkomna in att besöka oss i butik eller på webben om ni själva, vilket ni antagligen är vid det här laget, har blivit sugna på smarta hemprodukter. Så skynda er innan lagret tar slut. För det kan gå undan nu. Men nu så är min hybris över och jag tackar för den här gången. Hoppas ni har uppskattat serien. Har ni några frågor, lämna gärna en kommentar nedan. Så ses vi i nästa video. Det här var Johan Pinet.